Alright boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på u7buy.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för att spara 5%. Hallå allihopa och varmt välkomna till en ny video av min kanal. Idag så är det måndag, vi hoppas att det kommer bra content. Det kom ingen video igår som ni såg, content nu på senaste tiden är så fruktansvärt segt bara. Men jag har en liten idé om vad vi ska göra idag. Jag vill spela en match till här, för om jag spelar en Rivals match och gör ett mål i den matchen, då får jag en spelare som är minst 82, vilket är ganska bra. Men vi ska kolla vad som har kommit för content idag i SPCS, för det kan fortfarande ha kommit någonting bra. Fem lag på Samuel Umtiti som är 85 rated. Det här är sannoliken en flashback, för han var 85 rated typ för 2 år sedan. Samuel Umtiti, yeah yeah. Okej, okay, på hans wants to watch kort. Så han kom till Barcelona 2017. Det visste jag inte faktiskt. Vad krävs? Det är 5 lag. 11 guld. 11 guld sällsynt. 83. Det här kommer vara så ovärt. 84. 85. Sanslöst. Det är, om någon gör den SPC:n, jag förstår varför, för Umtiti är typ den bästa försvaren i världshistorien, men liksom Koulibalys vanliga kort är högre rating, det är bättre i varenda stat, och kan omplifta man förutom nu. Vi har uppgradering 78 plus. Den känner jag att vi gör. Samuel Umtiti, de har, you lost your mind boy. Samuel Umtiti, det är sanslöst pris. Vi har inte jättemånga non-rares i klubben längre. Vi har gjort väldigt många paket och 2 säsonger guldspelare, så jag har inte jättemånga non-rares kvar i klubben. Men nu ser vi 78 plus. Kan vi ha någon board snälla? Luciano, cheeky Luciano. Okej, det är helt okej faktiskt. Jag måste visa detta att jag har faktiskt fått lite paket nu på senaste tiden. Jag fick spelpaket guld premium, var för att spela spelet helt enkelt. Och jag fick en wants to watch lånespelare. Det får man genom att jag avslutar Kluivert wants to watch. Jag har faktiskt väldigt många wants to watch i klubben just nu. Så vi har en wants to watch lånespelare i 7 matcher. Och vi fick ingen mindre än Tomori, vilket är helt okej. Han kommer definitivt få uppgradering. Han är riktigt, riktigt bra. Jag vet inte varför vi sålde honom. Jag tror inte han passar med Tuchels planer bara. Men vi har Matip här. Det som är synd dock är att han är obytbar, så jag behöver lämna in honom SPC. Och sen igår kom den här SPCn Wijnaldum till PSG, så jag tog och lämnade in Matip här istället. Jag lämnade in jättemycket mer än vad som behövdes för den SPCn. Efter att vi gjorde play of the month för Benzema så är det väldigt, väldigt lågt. Vi har dock lite fodder investerat, men klubben, den är inte på sin all time high, om man ska vara sån liksom. Spelpaket guld premium, din 80 plus. Men det är bara en Akanji, vilket är helt okej. Han dog väldigt billig nu. Alltså ni kan få ett jättebra startförsvar i Bundesliga med Akanji, som kostar upp 1000, Klosterman 2000 kanske, och sen i målvakt typ Gulaschke eller någonting sånt. Och sen har vi ett guldspelpaket Jumbo, guldspelpaket Premium Jumbo. Den 83 plus här, men det är bara en board. Jag har inte sett en walker på väldigt länge. Vi får en Arthur, vilket är... Bakom honom så har vi dock en Hernandez och Chiesa och Zaniola. Chiesa, som jag redan packat en gång förut i detta spelet för bara någon vecka sedan, får jag igen. Och denna gången är en obytbar. Jag sålde honom förra gången, så denna gången kommer vi spela med honom. Och sen öppnade mina Squad Battles Rewards. Jag fick guld 3 igår. Och tydligen nu så är Weak League öppen. Alla YouTubers verkar ha spelat Weak League. Jag har inte ens kvalat in. Jag är jättelångt bakom, men det är för att jag har byggt mitt lag nu på senaste tiden. Nu har jag faktiskt ett lag, så jag tänker att jag spelar nästa Weak League, men jag fattar inte när det är ens. Det verkar som att man får rewards på typ lördagar. Jag fattar ingenting av det, så jag måste verkligen läsa in på vad som pågår med Rivals Weekly. Men kolla här, här får vi en fransman som är rare på framsidan, men bakom honom så har vi en Hector Bellerin, once to watch. Det är jättekonstigt hur de prioriterar korten som kommer upp. Men Hector Bellerin, once to watch. Så det är den första once to watch jag packar från denna promo, lag 2. Men jag tänker att vi testar en 78 plus spelare igen. Och sen kan jag faktiskt ta och visa mitt lag typ. För jag skulle vilja spela en Rivals match, men jag redan snackat om. Vi kör bara rares den här gången. För om vi kollar på non-rares, hur många har jag? Okej, men det är ändå 78, right? Ja, vi kom upp till 79, det är nästan inte ens värt det. Men vi kör bara så här. Så där då, vi kör en sista 78 plus spelare, snälla. Jag behöver verkligen en bra spelare som jag packat. Har vi en board? Det har vi inte, vi skippar den. Snälla, var inte någon obytbar. Muslera, nej, Vlasvididos. Och sista nu, kom igen, snälla. Jag ber dig, låt mig bara se flammor. De här är inte bra, gör inte dessa. Vem är det? Har inte han i form den här veckan? Fofana? Vi har lite promo packs ute, vi har 10 stycken. Borde jag bara köpa lite FIFA? Jag är FIFA-youtuber.
Om ni tummar upp denna video nu, jag kommer ge 5 sekunder på att tumma upp denna videon. Om ni inte tummar upp den inom 5 sekunder så kommer vi inte köpa det. Jag kommer inte göra det. Tack för att du tummar upp, nu kör vi. Vi har 1150 poäng. Och jag köpte faktiskt ett sånt här spelpaket, guldpremium, ett förhandsgranskningsbart. Och jag fick en Luisa Berto. Vi kan lika bra köpa det, för det är någon board liksom. Men vi har 3 stycken nu. Det första, vad har vi? Kan man se packraten på dessa? Kan man se sannolikheten på det? Okej, det kan man. Spela i fokus är 2%. 2,1%, det är faktiskt ganska högt. Okej. Så vi kommer få en ballerin igen nu förmodligen. Jag hade inte blivit förvånad om vi får det. Vad har vi? Nej, vem är det ens? Jag får Locatelli igen. Jag fick honom i min förra packöppning. Inte igen, det finns sån ute Team of the Week, Locatelli. Du är, du driver med mig. Hur får jag exakt samma spelare? Det finns så många Team of the Week ni kan ge mig. Så får jag Locatelli igen. Men i alla fall, det är en walkout. Så ni ser, FIFA-poäng är värt det. Jag skojar bara, jag vet inte. Ni får ju avgöra det själva. Kolla vad jag får ur dessa. Jag kommer visa alla 3 paketen. Oavsett om vi får något bra eller inte. Vi får ingenting ur andra. Så ni ser, all min packlag åkte förmodligen på första paketet. Jag tror riktigt att vi kommer få en board nu. Ur nästa paket. En 83-rated. Snälla. Okej, det är bara en board. Ja, jag hade rätt. Coates, en 83. Jag visste det. För man får en walkout, sen ingenting, sen en board. Så jag tror att om vi öppnar till kommer vi få ingenting igen. Men vi kommer hålla kvar på båda Locatellis nu i ett litet tag. Och sen så får vi hoppas att han blir dyr när SPCs kommer ut. Vi har faktiskt ett sånt här förhandsgranskningsbart paket igen. Vi får se om vi kan få någonting. Det här blir en lite mini-pack-öppning, men vi får någon rare. Nu tycker jag att vi hoppar in i en Rivals match. Så kan vi få ett spelpaket 82+. För att bara spela 10 matcher och göra ett mål i varje. Så vi hoppas att vi kan göra ett mål nu åtminstone. Mitt lag just nu är inte ens så bra, tror jag inte. Vi kan se hur det ser ut. Jag tror inte ens att det är klart. Okej, det är det typ. Det här är laget typ jag har just nu. Vi har satt in Chiesa och Arthur. Jag köpte Rabiot. Tror jag, men han är nog inte med i laget än, det är lite konstigt. Där är han. Han har en kemistil på sig också, vilket vi gillar väldigt, väldigt mycket. Och sen, Doucouré, det blir lite svårt att få in honom i laget nu. Men han måste såklart vara med, för han är en riktig legend vid det här laget. Vi kommer nu köra en formation med typ Benzema som cam, Werner på striker, med Grealish och Kesa. Jag tror att det kan bli riktigt, riktigt nice detta laget. Nu kör vi. Tydligen ska Umtiti landa på 73k. Vilket, wow. Det sjuka är han 85 rated. Det var hans vanliga kort för typ bara 2 år sedan. Det är den flashbacken vi har idag. Jag vet, det är inte värt det alls. Gör inte den här specien. Jag vet att det är Umtiti, han är riktig legend. Men det är inte värt det, boys, alls. Rudiger är bättre. Han är, nej, det är en gäst. Nej, spara mitt liv, snälla. Jag kommer förlora detta så hårt. Det är typ min första match med Benzema. Han gick ner före. Men det var värt det. Doucouré, ja, alltså Doucouré är så sinnessjukt bra. Ni behöver honom. Ni behöver honom, boys. Tro mig. Benzema, snälla nicka in den. Hur missar du det? Kolla, bort här. Han kommer flytta målvakten. Så, bort honom. Rabiot, det har du. Vem är det? Det var Champions League-målet. Det var exakt likadant mål. Jag vet inte ens vad som hände. Exakt likadant. Det var lite sin inception i vår där alltså. Här är han igen. Jag vill ha den till Benzema. Det får jag också. Benzema, du måste verkligen steppa upp ditt game nu. Jag betalar 140k. Det är min största investering hittills på någon spelare. Målvakten flyttar sig inte ens. Jag vet inte om den går in eller inte. Doucouré, manmarkingen här. Manmarkingen, drömmarnas manmarking där. Bra Chiesa också. Den passningen är dumlig. Och sen tillbaks. Vilken passning! Han har inte kontrollen där, Chiesa. Det är synd alltså. Chiesa, du har pacen. Vilken passning! Och sen Werner här i mitten också. Det går inte att stoppa det. Det går inte att stoppa det. Werner, alltså han är legit en bra avslutare. Jag tror inte att Werner skulle ha så bra avslut. Med 2 stycken skott på mål. Och det är 2 mål. Alltså Benzema missar samma chans som Werner satte.
Jag vet exakt vad han kommer göra. Vi hinner en till, kom igen, vi hinner. Ja, ah, domaren, du blåser. You're teasing me. Jag skulle vilja ändra någonting. Det känns som att Grealish har lite för lite, alltså, pace. Ja, jag tycker att vi testar Benzema så här. Werner kan spela som vänsterytter. Det är hans andra position. Vi ser om vi kan göra mer nu, va? Benzema! Skojar du? Jag tror att han sprang förbi. Åh, Benzema! Yes! Hans debutmål! Det är så bra läst, men det är ett snuskigt mål. Jag ska inte ljuga, det är snuskigt. Fast han borde ha satt många mål hittills. Så jag tycker han förtjänar detta målet åtminstone. Snyggt där, Grealish. Kolla här. Nu får han till. Åh! Nej! Oh, okej. Okay. Benzema, legit bra dribbling alltså. Hur... Vänta, nej, lämna inte. Jag vill se målet igen. Det där var så patetiskt skott. Vi fick inget rörelseomfång heller. Vi sköt och precis framför en stor motståndare. Så det var motståndaren som gjorde målet. Det var inget vanligt självmål som att den bara slutsade på honom när bollen ändå hade åkt lite. Alltså motståndaren stod precis framför oss. Så målet 10 matcher, är det värt det? Att jag har spelat 10 matcher först nu i Rivals. Jag har dock spelat väldigt, väldigt mycket i Squad Battles. Och vårt lag ser faktiskt helt okej ut tycker jag. Oh, snälla. Walkout. Walkout måste vi få. Vi måste få en walkout. Eller kan jag få en walkout, snälla? Okej. Det är en 85-rated spelare, det är okej. Okay. Men just nu, jag är nöjd över laget just nu. Det ser faktiskt ganska bra ut. Om vi bara tar in Jorginho också, som vi precis packar, så då kan Chiesa få lite mindre kemi. Men, ja, vi löser det på något sätt, jag vet inte. Kom med förslag till mitt lag om ni skulle vilja. Jag funderar på att ta in Saint-Maximin. Om någon har erfarenhet av honom, hur bra han är i detta spelet, kommentera det. Så ses vi i morgons video. Ta hand om och hej då!